Välkommen allesammans till Sveriges dolda historia. Jag är er programledare Jens O. Kunnig. Och idag ska vi ta och prata lite om ett dolt världskrig. Med mig här idag har vi experten på det här dolda världskriget, Spartacus. Tackar för introduktionen. Jag är ju då expert på det dolda världskriget och historia. Dock så har svenska staten dragit in mitt lärartillstånd. Så vissa vill debattera det. Men jag skulle vilja påstå att jag är historieexpert också. Men jag specialiserar mig såklart på det dolda kriget. Vad säger du om att vi tar en promenad och sätter oss ner och pratar lite mer ordentligt om det? Låter bra? Okej, skulle du kunna förklara lite om hur kriget började? Självfallet. Kriget började ju för ganska länge sedan, 2 år efter Kristus födelse. Och det pågick fram tills ungefär i förrgår, klockan 5 på eftermiddagen tror jag. Det började ju när kejserliga Japan under kejsare Hirohito och hans militärledare Goku startade krig av extremism. 2 extremismer. Brudkuk och grabbfitta. Det här kriget startade han just såklart med Osmanska riket. Men det var inte bara de här 2 nationerna som stred. Efter många år av krig så var det många olika nationer och människor som anslöt sig till kriget. USA, Romarriket, sovjetiska Tyskland, Martin Timell, tror jag. Ja. Okej. Martin Timell, alltså den moderna svenska. Ja, just det. Okay. Och på tal om Sverige. Sverige var ju såklart också delaktig i kriget på sitt sätt. När de här 2 extremismerna kom till Sverige så infiltrerade de snabbt sci-fi-bokhandelns högsta rankar. Men sci-fi hade inte en enad extremism. Och på så sätt så splittrades sci-fi-bokhandelns medlemmar. Några valde brudkuk, några valde grabbfitta. Och så startade ett hemligt, nästan ett dolt inbördeskrig i sci-fi som sträckte sig ut över Sverige och påverkade hela kriget. Okej, tack så mycket för din sammanfattning. Ja, vi kan väl prata lite om den sista striden. Ja, det blir säkert jättebra. Just nu, kära vän, så befinner vi oss på kvarlevorna av det dolda kriget. Det här var den allra sista krigsfältet för det uråldriga, dolda, moderna kriget. Okej. Det dolda, moderna kriget, som också är uråldrigt såklart, tog plats här. Och alla extremister, både från brudkukssidan och grabbfittsidan, kom hit för ett sista slag. Adolf Hitler bland annat, Benito Mussolini, vilka fler? Det finns så himla många. Franklin D. Roosevelt, D står ju för Dick såklart. Winston Churchill Dick, men han hette bara Dick för att han var ett rövhål. Sen så hade vi också flertal massa andra. Det fanns ju Kim Jong-il som precis hade blivit återupplivad. Vi hade också Karl Åkesson Jimmy den 27 av Sverige. Han var också här. Och massa andra extremister från hela världens nationer. Vi hade kineser, vi hade japaner, vi hade tyskar, sovjeter, ryssar såklart också. Och så hade vi ju massa andra, liksom nordkoreaner, sydkoreaner och folk som vi inte pratar om. Ja. Okej, men det här står inte direkt i några historieböcker vad jag vet. Det är sant. Vad är din källa på det här? Ja, jag har en fantastisk källa ska du veta. Så, allt började för länge sedan. Och allt detta resulterade ju såklart i att jag hamnade på Leif GW Perssons Michelin 3-stjärniga sommarstuga nere i Kroatien. Där jag träffade på självaste GW Persson och Boris Johnson på fyllhand, och de gav mig all information jag behövde.
all information jag behöver. Ja. Jättebra. Jättebra. I alla fall. Om Ja. vi då ska fortsätta i poäng. Här uppe då var det som finalen av det dolda kriget tog plats. Den allra sista evenemanget, den sista händelsen här hamnade. När båda sidorna slogs för just den här platsen. De slogs för the high ground så att säga. Men till bådas förvåning så kom det ett tredje parti in i bilden. Massa förjävliga P12-or. Och då tog de här både Benito Mussolini och Franklin D. Roosevelt, båda tog hand om varsin granat och bara kastade på P12-orna. Aj, vad fan. Vad var det som kastade? Jag har ingen aning om det kan ha varit. Och därför slutade kriget när de hittade sin gemensamma fiende. Förjävliga P12. Och varken du gillar dem eller inte, det är tack vare dem som det dolda kriget tog slut en gång för alla. Okej, antar jag. Ja. Några fler frågor? Jag är speechless. Ja. Det var jag också när jag först hörde. G.W. Persson förklarade med sådan inlevelse att jag blev alldeles till mig när jag först hörde. Ja, det är ju klart och tydligt att Spartacus är helt och hållet galen. Galen? Men trots det, en gång. Hitler var ju ändå lite hemligt homosexuell. Så det kanske är möjligt för henne ändå. I nästa avsnitt är ju tanken att vi ska utforska och förhoppningsvis upptäcka det gamla receptet för starkaprit. Det är en viktig del av vår historia och det är en bortglömd skatt i vårt samhälle. Följ med oss nästa gång och återupphita all vår förlorade historia, precis som det dolda kriget.